Idag ska vi åka och lasta virke. Och jag vet inte riktigt vart virket ligger, så att jag åker väl in på vägen så lär jag väl se det. I Åmål befinner sig 34-åriga Mickan som arbetar som timmerbilsförare åt sin pappa Hönas åkeri. Förlåt pappa, jag åker på grusväg nu med din bil. Det blir dammig. Pappa gillar ju när grejerna är rena, hela och snygga såklart. Det köper jag, men alltså, då, har man då valt att köpa timmerbilar som liksom enbart går i skogen, då får man ju räkna med att det blir lite lortiga också. Så att en har ju lite så här högt tryck på sig att man får ta hand om grejerna eftersom jag kör chefens bil, va? Jag såg att det dammar till lite här nu. Så vi får hoppas att han inte ser det. Mickan började köra timmer för 5 månader sedan, och då hade hon pappa Höna med som stöd under sina första timmerkörningar. Numera får hon klara sig själv, men det är inte alltid det enklaste. Alltså, för mig som är ny så är det ju, allt är ju liksom en utmaning. Allt blir så spännande varje dag, man vet ju liksom inte vad som ska hända. Alltid när man kommer till nya ställen, och jag som fortfarande är väldigt, väldigt grön i den här branschen, det är ju att man, alltså det blir lite nervöst. Tar jag rätt virke? Tar inte någon annans till exempel? Eller är jag på rätt väg? Ja, lite sådana saker går ju i mitt huvud, såklart. Jag grundar på att jag svängde in fel här nu. Jag är lite osäker fortfarande. Jag behöver åka en bit till. Alltså, för det stod ju inte Dalslands gästgiveri där. Det skulle det göra för mig. Du, nu börjar jag ju vara framme snart vid virket här då. Men jag känner liksom inte riktigt igen mig nu. Jag har ju kört här i arbetet förut med, när jag kört posten om man säger så. Men ja, då vet du, om man feeling, lyssnar på musik och pratar i telefon, så du vet, då kör man väl bara, så jag reflekterar väl inte. Och nu reflekterar jag och känner inte igen mig. Tokigt det kan bli. Jag är ju en fel. Men det måste ju vara i slutet av den här vägen som virket ligger då. För att nu tycker jag att jag har kört och kört. Och jag ser då inga virker. Så vi får väl fortsätta köra. Ja, men det går ju att åka timmerbil här. Titta, ligger virke här. Det här är dock inte mitt, men... Eller? Nej, det var det inte. Mm. Nu närmar jag mig. Jag känner doften. Nej, men titta, titta här. Här har vi det. Nice. Mickan har äntligen hittat rätt timmer, men nu kommer det tuffa jobbet. Att lasta på de flera hundra kilo tunga stockarna. Alltså, jag är ju fortfarande ganska grön i branschen. Det är dyra grejer. Jag vet ju att när någonting går sönder eller någonting händer när jag är ute och kör, det är ju mitt eget fel. Det är ju slarv eller stress oftast. Fan. Fan vad ostabilt jag såg då, eller? Nej, helvete. Fan. Vad är det här? Virket jag ska ha ligger i en nedförsbacke. Alltså det dike precis med lut. Så att stödbenet kommer ju på kant liksom. Jag kan inte fälla in stödbenet längre. Jag kan inte fälla ut det längre. Den stod inte så stadigt. Det gjorde den inte. Jag har faktiskt inte lastat så mycket i nedförslut eller uppförslut eller någonting. Gud, bara jag inte välter nu. Mickan har börjat lasta timmer, men marken under henne är riktigt ojämn. Fan vad ostabilt jag såg då, eller? Nej, helvete. Virket jag ska ha ligger i en nedförsbacke. Alltså det dike precis med lut, så att stödbenet kommer ju på kant liksom. Fan. Vad är det här? Så därför så kommer jag ta små griptag nu för att få stabilitet på bilen och höja upp ena stödbenet lite på den sidan där jag lastar, så att det blir liksom lite stabilare. Så får vi hoppas att det går bättre resten av lasten. Ja, nu har jag ju lastat
testat några griptag, ja, så att nu tycker jag ändå att bilen är ganska stabil. Så nu är det bara att köra på. Det ordnar sig fint. Alltså jag är ju inte lika snabb såklart som de andra. Jag kör ju så sällan så att man får ju inte upp den här kranhastigheten. När jag började köra så liksom lastade jag första gången på 2 timmar och 55 minuter eller vad det var. Så typ en timme per bunt. Nu är jag i alla fall nere på 45-50 minuter och det är jag nöjd med i alla fall. Ja, nu ska vi boka och lossa det här då. Nu ska jag åka fram till den stora kranen där så de ska lossa mig. Den klon är ju så fruktansvärt stor. Står du för nära, du blir ju hjälpklämd med en gång. Du får ju visa tecken då för truckföraren när han ska klämma ihop. Annars kan han ju klämma sönder ramen på bilen eller på släpet. Det blir dyrt. Så det gäller ju att ha ögonkontakt med truckföraren. Jo, men det gick ju bra att lossa här i Billingsfors, det tycker jag. Jag är väldigt nöjd faktiskt. När timret lossat kan Mickan bocka av ytterligare en lyckad arbetsinsats och styra hemåt för dagen.